Tjena Magnus Nyman och välkommen till en liten setup tour här. Nu står jag här precis vid dörren in till mitt LAN-rum, så jag kallar det. Så här är det, man kommer in i dörren och hittar man Oculus Rift och en påse med skit. Här i har vi, vi har ett grafikkort och mikrofonpaket och två datorer som är de två gamla datorerna. De används inte längre, det är gamla 90EQ-serven till och med. Här under bordet här, så har vi, om vi kan få in fokus på den. Den är en NAS. Så det här jag lagrar allt min data, om jag spelar in avsnitt och grejer så lagras det på den här. Den har 4 hårddiskar i sig just nu och den kör på en RAID. Jag vet inte vad den RAIDen heter, men det är helt enkelt att en hårddisk används till backup. Så om en hårddisk pajas så kommer jag ändå ha kvar all data från allihop. Så den har en hårddisk i tolerans. Så den ligger allting på och den är kopplad upp hit till mitt modem, eller min router. Så det här är min router, den kopplas in i den. Så att när den kopplas in i den, då kan jag komma åt den NASen. Eller jag kan komma åt hela min hårddisk på den NASen. Från mitt PlayStation i vardagsrummet. Jag kan komma åt det från alla de här datorerna som ligger här. Jag kan komma åt det från mobiltelefoner. Jag kan komma åt det från i princip allting som är inkopplat till det här, den här routern. Så första stolen här då. Här är första stolen. Så här är första versionen som sitter här. Det finns 3 platser här som ni kanske har sett. Och det här är första platsen. Så här har jag lagt min bärbara dator som jag har vunnit från skolan. Den är väldigt dålig och den klarar precis av Minecraft. Så den är okej. Den skulle nog varit ganska okej för en casual spelare. Om man inte sitter och spelar så mycket spel och grejer, då är den okej. Men annars är den ganska dålig, klarar precis av Minecraft som sagt. Här är min fina bilmus som vi hade inne också. Här har vi den här fina mikrofonen som... alla personer som inte är jag använder i det här rummet. Den här... ska vi se om vi kan få ut den därifrån. Så. Här är vi. Så här på kan vi se att det är en Behringer. Och det är en Ultra Voice XM1800S. Den här mikrofonen är hur billig som helst. Den är hur billig som helst och hur bra som helst. Så att den här skulle jag rekommendera definitivt. Ifall ni hade tänkt att börja Let's Play eller någonting, då är den här mikrofonen skitbra. Den har också en switch som kan sätta på och stänga den. Den här har jag dock monterat på en arm och den här armen är mycket dyrare. Den kostar 700 och den gör så att man kan dra den här hur man skulle vilja. Om personen sitter vid den datorn eller om personen sitter vid den här datorn, så är det bara att dra den till vilken dator man använder till helt enkelt. Och sen vidare här så har vi en Aver Media här borta. Den har jag redan pratat om innan. Det är en HD-PVR. Den här är en HD-PVR som spelar in den här datorn här bak som är inkopplad till den här skärmen. Så att Evelyn kan spela in sina Let's Plays här. Hon har precis börjat med Let's Plays. Sen har vi en mixer här som är hennes egna. Jag har kopplat in den här mixen. Den ser dyr ut. Den är inte dyr alls. Den här kostar 500 kronor. Den här mixen. Det är mindre än vad en USB-mikrofon kostar. Så den här tillsammans med den här mikrofonen gör skitbra mikrofonljud. Det är en skitbra kombination. Och den här mikrofonen, det kostar 100 kronor. Fast den säljs bara i 3-pack. Så att den kostar 300 kronor. Då får du 3 sådana här mikrofoner. Och om du köper en sån, ett sånt pack för 300. Och en sån här för 500. Då har du i princip allting du behöver i en mikrofon. Och du får det för 800 kronor. Vilket de flesta mikrofoner som är på USB går för. Det här ljudkortet, eller den här mixen, oftast är mixrar inte ljudkort utan de är bara en mixer. Men det här har också en USB-kabel här bak. Det står till och med i loggan där, det måste heta USB ifall det är USB. Det finns, så om ni köper en sån här och ni ser den så är den väldigt likadan. Den kan vara väldigt likadan för att de ser väldigt likadan ut. Enda skillnaden med den här versionen är att den har USB där bak så du kan koppla in den direkt till din dator och använda som ljudkort. Och den har kompressor här. Den har också equalizer, den har en gain och du har en pan och en level. Så allt det här tillsammans är allting du behöver. Du bara kopplar in i mikrofon där. Du höjer din mikrofon till hur högt du vill ha din mikrofon. Du sätter kompressor på den om du vill ha det.
Det är en kompressor gör att ljudet blir mer jämnt. Det är så här, det låga blir högre och det högra blir lägre. Så att det blir en jämn nivå på din röst. Sen har man två equalizer-grejer här. Så du kan sänka basen om du skulle vilja. Sänka basen eller höja basen. Och du skulle kunna höja diskanten och sänka diskanten här. Så det här bordet är verkligen skitbra. Jag har aldrig haft några problem med det. Och det är helt underbart. Det jag använder det till just nu dock. Jag har fler sådana här bord här borta. Och det ser ni där. Jag har också ett till där borta. Och en till som ligger där. De är så billiga så att jag köper massor. Men i alla fall det vi använder den till. Är för att Evelyn sitter vid den här datorn här bak. Nu som är inkopplad till den här skärmen. Så jag sa precis. Hon kan ändra sin volymkontroll med den här. På hur mycket ljud hon vill ha på datorn. Och med den här ljudkontrollen kan hon ändra hur mycket ljud hon vill höra av alla de här mikrofonerna vi har i rummet. Och jag kommer komma till hur de sätts på och stängs av. Men till exempel om en sitter här och en sitter där borta. Då kan hon välja hur mycket hon vill höra den här personen som sitter här. Och han som sitter där borta via sitt headset. Så att alla kan ha på sig headset och ändå prata med varandra och höra varandra. Helt enkelt podcast-uppsättning skulle man kunna säga. Så vi går vidare. Här är ett tangentbord jag fått av... Jag tror jag fick det när jag köpte datorn. Nej, inte den här datorn som jag har nu, men någon dator jag för mig har fått där. Eller så kanske jag köpte det, jag är inte säker. Vi har en Samsung-skärm. 23 tum. Jag sa 32 tum i min senaste video, så nu måste jag säga rätt. Den här är ju gammal som helst, jag har haft i 100 år. Och sen kommer vi till musen. Den här har jag fått i min gamla dator. Min Acer-dator. Så den har jag fått. Musplattan är en Ozone. Den har jag också fått av Ozone faktiskt. Och sen har vi här. Här är miraklet som håller igång allt ljud. Så alla de här mikrofonerna här. De är inkopplade till den här i princip. Så min mikrofon här borta. Och den här mikrofonen här borta. Och den här mikrofonen som ligger här på bordet. Vilket är samma som den där borta. Och den här. Alla de mikrofonerna är inkopplade till den här, det här monstret här. Vi kan ta bort den här. Det är en LED-panel som jag har lagt här. Så det här fungerar. Det här... ni förväntar er en setup-video. Det här är hel... vad ska man säga? Instruktionsvideo över hur man sätter upp ljud. Jag kan säga att jag lärde mig hur man sätter upp sånt här under tiden jag gjorde det. Så att det är mycket grejer jag har köpt fel, skulle man kunna säga. Det finns en grej, den här saken som ligger här, den använder jag inte alls. Den är där bara för show nu. Jag behöver den inte alls för den finns i alla andra grejer. Så, hur ska jag berätta detta på lättast sätt? Vi har en stor mixer här. Den har hand om alla mikrofoner, så alla mikrofoner är inkopplade här borta. Så, när de går in här, då höjs de upp. Innan de går in här. Det här är när de går in i datorn, så de går in i den här. Den här är inkopplad via USB in till min dator. Och de här mikrofonerna, till exempel om vi ska ta den här som är min mikrofon. Min första mikrofon som är den mikrofonen här borta. Den går iväg, den går in i den här nere. Den här grejen här nere, det är en preamp. Det är en ultra gain tube någonting där. Vacuum Tube Ultra Gain Stage. Allting som är med B-ringer helt ultra någonting. Så den har två kanaler här. De två kanalerna, det här är den jag använder till min mikrofon och den är på just nu. Jag kan stänga av den genom att jag är så. Vi kan se att den blinkar till lite där för att den hör min röst lite. Det vi har här är att vi kan öka mic gain. Och det är den viktigaste grejen i hela världen här. Skulle jag kopplat in den här mikrofonen direkt in i datorn. För många tänker så att USB-mikrofoner är ju sådana man kopplar in direkt in i datorn. Och då tänker de att vanliga mikrofoner också ska vara inkopplade direkt in i datorn. Men skulle vi koppla in den här direkt in i datorn så skulle vi få ett jättelågt ljud. Så man måste höja upp det ljudet på något sätt och det gör man via den här. Så den här höjer upp ljudet ganska mycket. Vi kan nästan inte se hur mycket den höjer upp med typ 50 decibel eller någonting. Den höjer upp ljudet i alla fall. Och när den väl har gjort det... Då är den sen kopplad till den här uppe. Och det är en Ultra Curve Pro som håller i kompressor och equalizer. Så vi kan se här borta att det finns Dynamics och PEC. De här två. Så Dynamics, det är helt enkelt kompressor. Om ni vet vad det är. Det här är kompressor.
Och här har vi expander. Och sen har vi då en PEC, vilket är paragrafisk equalizer. Och den kan vi se att jag har höjt upp diskanten en liten bit. Så här är diskanten, hur mycket diskant ska vara. Och här är hur mycket bas så den ska ta bort. Så det här är vad jag har satt inne på. Men som sagt, det kunde man göra på själva det här mixerbordet. Båda de här grejerna. Det enda man inte kan göra på det mixerbordet är öppna eller dra upp här i mitten. Men det är oftast man inte vill det heller. Så det är vad den gör. Och sen när den har gått igenom de två, då går den upp hit in i den här, som på den här kanalen. Vi har en gain här också, så vi skulle kunna gaina härifrån, men jag vill ha dem effekt, eller jag vill ha kompressorn, så att jag måste gaina på ett annat sätt innan jag kommer in hit. Och sen så har vi också kompressor på den här. Den är inte jättedålig, men den är sämre än den, så att det är därför jag inte använder den. Sen har vi de här equalizers, så det är high, mid och low. Det är bas, mitten och diskant helt enkelt. Sen har vi effekter, hur mycket effekter vi vill ha på, för man kan sätta effekter på det här bordet också. När det är de här större mixerborden så kan man sätta effekter. Och samma sak här, det ser riktigt dyrt ut. Det här mixerbordet kostar bara 1000 kronor. Och det, då kanske ni tänker, ja men det är jättedyrt ändå. Nej, ett sånt här mixerbord, jag har aldrig någonsin sett ett mixerbord så billigt. Alltså, kolla vilket mixerbord som helst. Annars liksom, det kommer inte ha USB och det kommer inte kosta mindre än typ 3000. Alltså jag har aldrig någonsin sett en sån här kosta under 3000. Så det är helt sjukt billigt. Jag har ingen aning hur det kan vara så billigt. Det är därför jag har så många också, bara för att det är lättare att köpa såna här. Jag köper såna här. Alltså jag köper såna här små istället för att köpa splittrar. För att det enda de här små gör just nu för oss är att splitta ljudet. Men en splitter är dyrare än ett mixerbord. Så därför köper jag mixerbord istället. Så, det den gör helt enkelt är att den bara går vidare här och sen är det pan, vilken högtalare du vill att ska in i, och sen level på den, vilken volym den ska vara i. Jag sänkte den lite för den var lite för hög. Sen är det master också här, den höjer och sänker alla mikrofoner, så den är viktig också att ha med. Och så går det för alla de här mikrofonerna, så de flesta av de här mikrofonerna, eller alla mikrofoner, går in i antingen den här gainen, eller den gainen, för att jag har två stycken sådana. För att jag har fyra mikrofoner, så att vill jag stänga av min mikrofon, trycka på den här knappen. Vi har sätta på Evelyns mikrofon. Ja, då har vi den här uppe. Vill jag stänga av Evelyns mikrofon, stänga av den. Vill jag sätta på den här mikrofonen jag har precis framför mig här, då är det den här. Och ifall jag vill sätta på den mikrofonen som ligger här, den, så är det den här. Så att det är de fyra som är mikrofonerna som jag kan sätta igång och stänga av. Så när som helst under livestream eller liknande så kan jag bara klicka på den här. Och då har jag en annan mikrofon igång helt enkelt. Och jag kan ha fler mikrofoner igång samtidigt, så att jag kan sätta på alla de här mikrofonerna jag skulle vilja samtidigt. Och då är det liksom, nu är det i princip podcastläget. Nu är alla mikrofoner igång och jag kan podcasta hur mycket jag vill här inne. Vilket är den uppsättningen jag har viljat köra med den. Så till exempel den här mikrofonen, den är inkopplad till en sån här direkt och sen inte den. Den har ingen kompressor på sig whatsoever. Så eller den kanske till och med har lite kompressor här uppe, det ser ut så. Den här är ju igång. Okej, okay. Den har lite kompressor via mixen, men annars inte. Så den här kan vi ta och starta igång, och så ska jag bara testa ta och snacka i den här lite grann. Så, vänta, den kör på Phantom Power, så jag måste sätta på Phantom Power också. Så nu ser vi att den går igång där nere. Så, nu sitter jag och pratar med den här mikrofonen. Jag håller på att spela in samtidigt så att ni kommer kunna höra exakt resultatet direkt från när jag spelar in här. Så här låter den här. Den har kompressor på sig just nu. En halv dålig än. Jag kan fortfarande skrika och få den i högsta grej. Så bla bla bla. Där gick den i högsta. Men som sagt, den kompressorn är inte den bästa. Är den inte. Men den här mikrofonen är den jag hade tänkt att använda som en voice-over-mikrofon. Alltså, till exempel Duts Robinson på Splay Gaming. Borde spelat in rösten med en sån här mikrofon istället för en sån här. Jag testade med den här först. Det gick skitdåligt, för det låter som om jag är världens berätta röst. För den här mikrofonen är så bra i liksom close range. Så jag fick ta H2 istället. Men den här mikrofonen är en som är ganska bra på long range. Så den här är en sån mikrofon istället. Och sen då kan vi stänga av den där och den där. Och sen sätta igång till exempel den här. Det är den mikrofonen där borta.
Så vi ska gå och testa den också. Nu ser vi att den här börjar jobba. Den här raden här, det är två kompressorer med, vi ser här, den här två, en kompressor, en expander och gate och en limiter på båda sidor. Så två mikrofoner kan ta varsin grej här då. Så att den andra här då är den som drar på den här istället. Men vi skiter den så länge. Så, vi har en kompressor igång här. Den här går bara att använda till en. Det är därför den inte används till alla mikrofoner. Så den här används till nästa mikrofon. Den används till den tredje mikrofonen. Och den här mikrofonen har ingen kompressor alls. Eller ingen separat kompressor. Så, den här med kompressor låter så här. Så, kära Max Nyman och välkomna till ett nytt online-avsnitt. Nu bara testar vi mikrofonen lite grann. Det här är den mikrofonen som Evelyn använder oftast. Och vi kan se kompressorn jobba lite grann där uppe. Vi kan också se att pre-gainen, eller vad heter den? Preampen där uppe ser att den ökar min röst där. Så det här borde låta någorlunda bra. Så vi får se hur det låter sen. Så där var exemplet på den mikrofonen. Och då vill jag också påstå att den mikrofonen kostar 100 kronor bara. Men den säljs i 3-pack tyvärr, så man måste köpa den för 300. Men så bra var den mikrofonen. Och den hade jag tänkt nu att jämföra med min mikrofon här. Så, sätter oss i stolen och vi drar fram den här mikrofonen lite grann. Det är en arm här också, ser ni. Jag har också ett popfilter på, bara för att jag märkte att det faktiskt gjorde skillnad. Det ska jag göra skillnad självklart. Men den här mikrofonen är känd för att ha ett popfilter inbyggt i toppen här. Så det borde inte behöva ha popfilter. Och det behöver inte riktigt ha heller. Men jag tycker det låter mycket bättre med det. För att det känns lite som att det blir förstört ändå. Så, vi testar den här mikrofonen istället. Så vi stänger av den här mikrofonen. Och så stoppar vi på den där. Så. Så. Nu ska vi se här. Så känner jag Marcus Nyman och välkomna till ett nytt online-avsnitt. Det här är nu att jag testar den mikrofonen jag använder i alla mina Let's Plays. Och så här låter den ifall jag kör via en preamp och en väldigt god kompressor här uppe. Jag kan till och med visa hur den jobbar här. Ja, det är jobbigt att hålla huvudet åt ett håll och filma åt ett annat. Men nu ni kommer säkert höra att jag drar mig lite undan mikrofon. Det kommer jag inte göra annars heller. Så, men här är den här mikrofonen i alla fall. Så, det är de mikrofonerna. Den här behöver jag testa för den är exakt likadan som den andra. Och den är kopplad exakt till samma kompressor och allting. Så här, ingenting är skillnad i ljud på den. Vi kan se att den här fortfarande reagerar. Det är bara för att den reagerar så himla lätt. Jag tror den här displayen till och med har någon fin kompressor på sig. Som gör att även om det är jättelite ljud så har den som standard att dra det så högt upp. Som är helt osäker faktiskt. Men i alla fall. Det är de och den saken här längst upp. Den gör så att jag kan stänga av allting på en gång. Det finns strömknappar här så jag kan stänga av grejerna. Men då måste jag stänga av alla för sig. Så jag har köpt till en rackgrej som har eluttag på andra sidan. Som är eluttag till alla de här. Så när de är på så kan jag bara stänga av den via en knapp här. Så det är precis som en vanlig sån här dongelgrej. Och det är alla de här grejerna som håller i mikrofonerna. Och sen då, när de väl går in i den här, det händer mer efter det. Tror det eller ej, det händer mer efter det. Så, det som händer här uppe, det är två grejer. Tre grejer till och med. Den här grejen går in till USB till min dator. Och det gör att jag kan spela in den här. Så jag kan hitta den som Behringer där uppe, ljudingång Behringer USB. Så det är det den spelar in där. Det andra är att vi har en hörlursport här som har en kabel som leder hit. Och här har vi en splitter eller en multiplier eller vad du nu vill kalla det. Vad står det på den här amplifier står det till med. Så den här gör att en signal av ljudet här, för att vi får alla mikrofoners ljud från den här går via den här kabeln och in i den här. Så alla mikrofoners ljud går in i datorn och det går också in i den här samtidigt. Och det går också via de här kablarna in i nästa mixer här. Men det kommer vi till sen. Så, ljudet går in i den här. Det delas upp till 4 stycken sådana här. De är lika i volym allihop. Och de här två, det är
våra två mixrar de går till. Så det är det som gör att vi kan höra alla mikrofoner via våra egna mixrar. För att de kablarna till exempel, nu ser vi att nu är de här tvärtom, de borde egentligen sitta olika, men nu går den ena dit och den andra dit. Men den här som går dit, den går alltså in i en ingång här. Så en av de här är alla mikrofonerna i rummet. Och en sån är dataljudet från den specifika datorn du sitter vid. Så att du ska höra ditt egna ljud och allas mikrofoner. Så det är det det är inkopplat till. Och det gör exakt den här mixen också. Enda anledningen att jag har en till grej här, ett ljudkort bredvid. Det är ett gammalt ljudkort, by the way. Det är inte någonting jag köpt till för det här. Men det var för att när jag kopplade in min dator i den här så kört det väldigt mycket. Min dator, jag vet inte vad min dator gör, men den ger ut någon statisk signal som stör själva mixerbordet. Det är inte mixerbordets fel på något sätt. Så jag har gått via en USB-ljudkort istället och sen kopplat in den i mixerbordet och det fungerar. Så slipper det statiska ljudet bara. Kopplar man in direkt i 3,5 mm uttaget, både på fram och baksida, så kommer det tjutet. Så att jag har istället kopplat in det via USB. Vi har också som sagt ett till sånt här mixerbord här. Och det är till den tredje personen då som sitter här borta. Vi har inte kopplat in den va. Men det kommer vara uppsättningen då. Så att den här mikrofonen kommer vara till den här personen. Den här mikrofonen här borta kommer vara till den personen i mitten. Och den här mikrofonen är ju till mig då. Som sitter här. Så. Vad gör den sista mixen då? Den här mixen. Anledningen till att jag köpte den först var för att hon skulle kunna spela in samtidigt som jag spelar in. Och vi spelar in med olika mikrofoner. Det är inte anledningen längre dock. Den har en väldigt liten anledning nu. Och det enda den gör nu är att den tar mikrofonljudet härifrån. Drar in det i en port. Sänker ner det väldigt mycket. Så att det är behagligt att sen när det kommer ut via de här kablarna. Att kopplas in i den här datorn. Så att helt enkelt den datorn kan också använda alla mikrofoner. Så när hon spelar in. Då är den mixen den som sänker ner mikrofonljudet för att det inte ska distas. Och går in i den här. Så att vi kan spela in via den här datorn också. Utan att koppla om någonting. Okej. Okay. Så. Vi har också, jag har också köpt tre stycken headset. Till varenda person som sitter här. Det sitter ett där. Och vi har inte ens öppnat ett av dem. Det är till den tredje personen igen som sagt. Och det är, som jag alltid brukar säga. Det är att det här. Det jag har köpt här. Det är inte dyrt. Den grejen är dyr. Det är den enda grejen som är dyr. Det är en av de dyraste grejerna jag har här inne. Den kostar 2,6. Det är 2600 spänn kostar den. Den är dyr. Resten ligger under 1000-lappen i princip. Förutom också den här mikrofonen. Fast den fick jag, den köpte jag inte. Den har jag fått av YouTube i princip. Jag fick ett presentkort av YouTube på 3000 kronor när jag fick 100,000 prenumeranter. Och då köpte jag den för det presentkortet. Den kostade 4000 så jag var tvungen att lägga mellanskillnad. Det jobbiga är att frakten gick på 1000 spänn. Så att jag fick egentligen 4000 YouTube. Men jag kunde bara använda 3000 för att det var en affär i USA. Vilket är lite större än att de har gjort på det sättet. Men tack så mycket ändå YouTube. Och det här är en riktig jävla studiomik. Det här är en sån man brukar använda i radio. Och jag har sett den på många inspelningar. Dock har jag haft lite problem med det. Jag tror det är bara jag som är lite för dålig på de här grejerna med ljud. För att kunna fatta hur jag ska använda den på bästa sätt. Men jag tror jag har lyckats ganska bra med den nu i alla fall. Och sen har vi då samma arm här också. Vi har GoPros. Det här är min vloggkamera. Det är den jag använder när jag går ut och vloggar. Så den här jag tar och filmar mig själv med. Det var några som skrev på Guldtuben-vloggen att vem är det som filmar dig? Det är ingen som filmar mig. Det är bara jag som håller den här bredvid. Så det ser ut som om det är någon som står bredvid mig och filmar mig. Men egentligen är det jag själv som håller i kameran. Jag brukar också ha en mikrofon inkopplad i USB-porten där. Och det var den som USB-porten på den här... Som pajade. Vilket gör att jag var tvungen att panikköpa en ny kamera. Under tiden jag var på väg till Guldtuben. Jag ska dock lämna in den här på lagning också. Så att jag kan använda båda två. Det känns onödigt att slösa mycket pengar på den. Och de två är ju också dyra. Självklart. Jag tänkte på ljudutrustningen när jag sa att det är liksom det dyraste i rummet här.
Datorn är ju självklart dyrare också, om man säger så. Men vad har vi här? Vi har en LED-panel. Den här används ifall det blir för dåligt ljus någonstans. Så till exempel om jag filmar här under så ser ni att det är jätterötigt ljus. Då kan vi använda den här och kompensera ljuset. Vänta. Jag måste höja upp den rätt. Kan vi använda den för att kompensera ljuset. Nu är det inte det bästa ljuset ändå. Men den här kameran också väldigt dålig ljus. Så det är så här med på. Så här utan. Det är i princip ingen skillnad. Skitsamma. Det är en LED-panel i alla fall som kompenserar ljuset. Vi har våra gamla högtalare. De har haft det hela tiden i princip. Jag har en på den sidan och jag har en på den här sidan. Och så har jag basen där under så ni kan se. Där ligger den. Sen är den här mikrofonen helt i vägen här. Vi har ett popfilter på den här mikrofonen som kostar 120 kronor eller någonting. Och sen har vi en shock mount här bak som kostar också 130 kronor eller någonting. Och sen har vi den här armen som kostar 700 som ni vet. Jag kan bara trycka bort den och använda datorn normalt här. Här har vi kexchoklad, kostar 5 kronor här. Och vi har också Kinder Maxi och vi har lite pengar här i mina pengar. Det är det här jag köper ljudgrejer för. Jag brukar äta mina pengar ibland. Nej, det är godispengar. Här är min standard Rat 7-mus. Och vi har det gamla tentbordet faktiskt. Det nya tentbordet, jag vet inte om det har gått sönder eller bara blivit knasigt. För att jag hade ett mekaniskt tentbord innan. Och det lyser och allting när man kopplar in det. Men det bara registrerat knapparna. Det känns som att det är jag som har typ installerat drivrutiner för det fel. För att det var väldigt mycket drivrutiner installerat för det. Så jag är osäker på det. Men det är säkert paj. Här är min hörlursgrej också. Och den här har jag kopplat in i själva ljudkortet här också. Så jag kan höja och sänka med den här också. Jag är van med att sänka och höja med den här. Så att det är lättare än att höja och sänka med den switcharna. Här har vi mitt headset jag brukar använda. En Siberia V2. Väldigt standard. I princip alla har dem. Jag tycker de här är mycket godare än de här headseten. Bara, jag sa nog aldrig vad de här headseten kostade. Förresten. Jag sa att de var väldigt billiga men sa aldrig vad de kostade. De här headseten. Jag måste säga att det är riktigt bra headset för det priset. Men det är inte direkt det bästa headsetet ändå. Det kostar 80 kronor. Ja, 80 kronor. Det här headsetet kostar 80 kronor. Jag tog det billigaste jag kunde hitta på Toman. Och det här var det i princip. Så det är studio headset för 80 kronor. Det är liksom, det är ingenting. Har du inte riktigt råd att köpa ett headset eller inte riktigt behöver ett headset, så kan du köpa en sån här för liksom en McDonalds-meny i princip. Och den har också i slutet av kabeln, så har den inkopplad just nu till alla mikrofoner. Så den är inkopplad här. Den ser ut så här i slutet av kabeln. Så att den är till för liksom studio. Den har en sån här, ett sånt här uttag. Istället för, ska vi se om vi kan skrolla upp den där. Man kan skruva den här också. Den till du hör båda där. Så du kan få 3,5 mm eller 5,5 mm eller vad den nu är. Så den fungerar jävligt bra till studio också, vilket jag inte trodde. Så skulle jag sluppit köpa alla de här adapterna till det. Men skitsamma. Den har vi inkopplat här nu i alla fall. Den är bara för att kolla ljudet ifall det är bra eller inte. Men Evelyn använder dock. Så att de finns där också. Och som sagt, de finns det en 3D-spelare också ifall han inte har med sig sitt headset. Eller inte vill ha med sig sitt headset rätt sagt. Nu zoomar jag in istället för zoomar ut. Så, vi sitter här igen. Vi har en musplatta som jag alltid tyckte var hur god som helst. Den har en liten nedbuckla här. Det är inte en funktion. Jag packar ner den alltså när jag skulle flytta då packade jag ner den. Väldigt knasigt. Det var någonting som låg exakt här på. Så den har tryckt ner silikonet liksom. Men det är hur gud som helst att ligga med liksom själva, vad heter det, vad ska man säga, handbucklan där i. Och sen på musen. Så att jag tycker det, bara, det har blivit en funktion. Det är mycket godare än vad det var innan. Så det är skitbra. Vi har en skärm här. Som är 27 tum. Det är en BenQ gaming monitor. Panikköpte jag i princip. Jag vet inte varför. Jag tyckte den var så jävla billig bara. Det var en 120 Hz 3D-skärm.
med 2 millisekunder, eller 1 millisekund tror jag till och med den var på. Jag är inte helt säker, 2, 1 någonstans, jag nöjer mig inte med högre än det. Och sen är den, den kostade bara 4 000, så jag tyckte det var hur billigt som helst, så jag bara köpte den direkt i princip. Och här har vi en annan BenQ som jag haft hur länge som helst, den kostar 2 000, den har jag haft ganska länge. Det är inte 3D, det är inte 120 Hz, det är bara en vanlig display helt enkelt. Den har inbyggda högtalare också, vilket jag tycker är bra om man tar med sig den till LAN eller någonting. Om man vill slippa högtalare så har den inbyggda, vilket jag tycker är jättebra. Det är det jag tycker är bra med BenQ överhuvudtaget, att de är så universella med allting. Den här går också att vrida runt så här, om man skulle vilja. Så kanske. Nu ser jag att den sitter helt snett. man kan dra upp den och sen vrida runt den så att den ligger på snedden sätt. Det var det jag hade gjort innan. Men sen tog jag bort, eller sen använde den här displayen till någonting annat. Men jag vill fortfarande ha 3D-displayer, så att jag ska nog koppla in den till någon gång. Sen efter det så har vi en green screen. Jättestor, jag kan inte ens visa den i hela skärmen här. Jag kan göra så här, där har vi den. Den är 2 meter gånger 1,5 meter. Den går att fälla ihop hur lätt som helst. Eller inte hur lätt som helst faktiskt, den är ganska svår att fälla ihop. Den går att fälla ihop. Och den går att få så liten att den sträcker sig kanske 1 meter i diameter. För då är det en rund kloss blir den. Så är den 1 meters, en cirkel då, i princip. Så den är skitbra, den har sån här metall här i yttre skenan så att den blir aldrig rynker i den. Den håller sig rynkfri hela tiden och den, ifall man skulle vilja, så är den blå på baksidan också. Så det är en green screen och blue screen. Ganska billig också, kostar 700 kronor. 800 kanske den här kostar, det var en mindre som kostar 700 som är. Sen har vi de här också. Det här, nu ligger min kamera här i vägen. Att testa filma den här vloggen precis innan. Eller den här setupen innan med min sån här kamera. Men den kan bara spela in i 20 minuter så att jag glömde av att den hade slutat spela in. Och det blev jättekonstigt med fokus och grejer för att den tar inte fokus automatiskt, den systemkameran gör inte så. Så man är tvungen att hålla in fokusen och grejer, så det blir jobbigt. De här kanske ni har märkt i alla fall. De finns också på väggen här. Det är de som gör att det inte ekar så mycket här inne. Det ekar lite ändå, så jag hade planerat att sätta upp fler. Men det är de som, de är till för att ta bort eko. Och de är också jättebilliga som sagt. Jag tar alltid billiga grejer. Bara för att, jag tar billiga grejer som ser bra ut. Så att det är så här, allting här ser jättedyrt ut, alltihop här. Och det är någorlunda dyrt, men om man kollar varje pris för sig så är det ganska billigt där. Så en sån här hjälper helt enkelt mot eko. Och jag har några fler här. Man beställer dem, eller man köper dem i 16 pack. Så ett sånt pack kostar typ 200 kronor. Och då får du 16 stycken sån här av en färg då. Så jag köpte 2 såna pack. En med blå och en med grå. Och det är bara helt enkelt, ja, ni kan säkert se vad det är för material. Jag brukar vara så dålig på att eller komma på ordet för det. Det är gummi, nej. Någonting sånt. De heter akustikplattor. Och man kan sätta upp dem exakt hur man vill. Nu såg jag ett hårstrå här. Jag sätter upp dem med carbar band i princip med tejp på. Så att de här går liksom egentligen att plocka loss från väggen och sätta en annan färg eller sätta ut ett annat håll och så liknande. Det är bara att själva positionen måste vara där eftersom jag har tejpat på tapeten. Så de sitter nog fast ganska bra. För nu får jag sätta sådana i taket också, för taket är det som är hårdast och hårdast ytan är det som ger mest eko. Jag vet, ni hör säkert lite eko just nu till och med. Men de här mikrofonerna som är här, de här mikrofonerna, de hör inte mycket eko, gör de inte. Jag tror de här till och med hör mindre eko än vad den mikrofonen gör där borta. Men, det var nog alltid där vid webcam också. Som är en C902 eller 920 kanske heter det, jag är inte säker riktigt. Men det är i princip allt. Min dator också, det viktigaste av allt, den glömde jag. Här är min dator. De spexen för min dator ligger på min YouTube-kanal i omfliken. Så ni kan kolla där ifall ni vill se spexen för den.
Det är en Taurus Overkill heter den. Köpt på Inet och de plockar upp datorerna själva så att den finns bara på Inet. Ingen annanstans, det är en egen dator de har gjort. Och deras Overkill som är på hemsidan just nu, det är inte den här Overkill. För att de byter ut komponenter typ någon gång varannat år eller någonting tror jag. Eller inte varannat år utan varje halvår. Vad jag ville säga, så dubbelt så mycket än vad jag ville ha. Så de komponenterna som den har just nu är inte komponenter som ligger i den här just nu. Det är, ja, som ligger i den här just nu, ja. Och så har jag suttit dit en kortläsare också bara för att jag ska kunna läsa korten utan att behöva koppla in massa USB-kablar. Det är i princip det. Så ja. Nu ska jag ta och redigera här. Så... jag hoppas ni uppskattar att jag gjorde den här, för den tog väldigt lång tid att göra. Det är mycket grejer som ligger här. Det är mycket grejer som håller tag i mitt ljud, som ni kanske förstår. Jag är väldigt noga med ljudet, vilket är varför jag typ är så onöjd med ljudet hela tiden. Alltså ni kanske kollar mina videos och tänker att ljudet har inte så stor skillnad. Och ni kanske tycker det är skitbra ljud hela tiden. De flesta gör säkert det. Men det är de andra vissa, alltså jag, när jag kollar mina videos och jag hör något litet pip eller någonting, jag vill verkligen få bort det pipet då. Så att allt det här är till för att i princip fixa till allt ljud så bra som möjligt. Och jag vill också sen kunna podcasta kanske, jag är inte säker på om jag ska göra en podcast. Jag skulle vilja göra en podcast, jag har utrustning för att göra en podcast nu om man skulle sagt så. Jag vet inte om jag ska göra en podcast dock. Men jag skulle faktiskt, det skulle vara kul att göra det. Men det känns som att det bara skulle vara kul en liten stund. Vilket är varför jag inte riktigt vill börja med. Men där vi sitter och livestreamar också allting. Så när vi sätter igång mikrofoner och grejer, då är det den här klossen här vi sätter igång. Jag bara klickar igång hela den här. Så det bara... Kollar man åt det här hållet så ryger man ut. Är det bara... Det ser alls grymt ut. Jag älskar det, bara så det lyser så lyser det överallt, det ser så jävla grymt ut. Men tack så mycket för att ni kollade och vi hörs till nästa gång. Så, hej då!